Då ska vi lösa det här ekvationssystemet. Jag har redan gjort den här sammanställningen av ekvationerna. Så jag sätter igång och löser dem. Och då tar jag Eftersom att jag vet att y är lika med x plus 2 så ersätter jag yet här och här med x plus 2. Så då får jag följande. Jag får x adderat med x plus 2 adderat med z är lika med 20. Och jag får att 3 stycken x adderat med x plus 2 är lika med 22. Och den här ekvationen har jag använt för att ersätta y i de första två. Så jag skriver ihop det här. Jag har x plus x. Det blir 2 stycken x adderat med z. Och så subtraherar jag 2 på båda sidor. Så det är lika med 18. Och här har jag 3. Stycken x. Förlåt, fyra stycken x blir det ju. Jag har 3 x där och ett x till där. Det blir fyra stycken x. Plus 2 är lika med 22. Så då kan jag subtrahera två på båda sidor. Så får jag 20. Så, så där ser ekvationssystemet ut efter det att jag har skrivit ihop vänstersidorna. Och sedan så ser jag att fyra stycken x är 20 Så kan jag lösa ut vad ett x är. Genom att dividera med 4 på båda sidor så får jag att x är lika med 5. Och så sen kan jag sätta in femman här i den ekvationen för att lösa ut vad z är. 2 multiplicerat med 5 plus z är lika med 18. Så får jag att 10 plus z är lika med 18. Subtraherar 10 på båda sidor så får jag att z är lika med 8. Sådär. Och så sen y. y är lika med 5 plus 2. Som är lika med 7. Så y är lika med 7. Så då har jag att x är 5, z är 8 och y är 7. Och det betyder då svar. Det betyder då att antalet vinster. Är. X stod för antalet vinster, så de är fem stycken. Antalet oavgjorda. Och då har vi oavgjorda, det är Y. Antalet Y, det är sju. Så antalet oavgjorda är sju stycken. Och antalet förluster då. Förluster, det är Z. Och z-fika till 8. Så antalet förluster är 8 stycken.